Skitsamma. Nu är det igång i alla fall. Gammalt Mercedes-Benz. Va? Ja, vi åker tillbaka. Det blir jag också. Ja. Jag vet. Vi har varsin till båda. Vi har ju två kopior. Var fick du kepsen från? Köpte. Aha. Det kom för. Vart? Driva. Ja. Ah. Dyka. Supermarket. Ja. I Stockholm har man uppe i 9. Här har man uppe i 11. Ja. Om vi inte hinner, i Stockholm, då man flyg. De går en timme. Mm. Jag åker till Rådhi, köper mat, grejer och jag kommer hem igen. Men det är Irland inne. Ja, men jag märker att du fortfarande kör med ett hand när du spelar. Du kör skoja. Ja, ja. Så, när du är inne i Korea, ja. Kör så. Vad använder du? Använder du? Så fick du på, inte så. Så om du gör så du att du kör om den bättre. Du är inne i Korea, du upp handen. Då har de ingen möjlighet. Ja, vi kör vi ut till motorvägen, passerar tullen. Vi kör förbi en Coca-Cola-grej. Kör förbi? Va? Kör förbi vad? Coca-Cola-tältet. Jaha. Ja.
All right. Hör du ingenting? Va? Ah. Okej. Okay. Ja, vi är på väg mot motorvägen mot flygplatsen. En kapitel här. Mot flygplatsen, Marco Polo. Här åker vi förbi en ställe som heter Hinti. Tågtrafik är avstängt idag och imorgon på grund av strejk efter Greklands kris. Nej. Man kan inte betala för mycket.
Sörmland. Ja, det är också Bosön också. Dina föräldrar som köpte den.